Thank you. Yes, I'm filled. Ja, jag bröt mitt lillfinger i Luxemburg. Så här är ett bra prov. Det här. Ja. Och Luxemburg var väl det tredje giget, va? Eller var det fjärde? Mm, fjärde kvartal. Ja. Så att vi hade ju några kvar, ungefär exakt 10. Så att kändes väl lite så här hopplöst i början, men bara köpa. Vi ser till så att allting funkar för bandet på scenen. Vi tar liksom och kopplar in allting och om vi lyfter in allting. Sen så har vi diverse tjänster i bussen sen då, som vi utför också. Jag sköter ut ljudet. Ja. Det kan vara utmanande för att det är inte så att man kan ställa ett ljud så funkar hela turnén, utan man får ju anpassa sig efter varje lokal. Ja. Allmänt, lastar in, lastar ut, riggar upp. Ja, riggar upp, kollar så att allting funkar, BRP under, före och efter konsert. Och ser till så att alla med på bussen är upp. Jag spelar på en ESP på Ryzen. Sen lånar jag faktiskt en gitarr av Dennis här som heter Ibanez. RG3727 Prestige. Just det. Funkar jättebra. Vi har även på en Axe FX 2 Mark 2. Bandet har ju allting i in-ears. Det ska ju inte finnas någon chans för rundgång. Så kör vi ganska minimal uppsättning på trummorna, vilket är skönt. Behöver inte dra 100 mickar på trummorna varje spelning. Jag tror vi snittar 6,5-7 minuter nu på changeover. Ja, tidigare har man ju varit med om att under changeover att det har hänt ibland att man strulat med någonting. Reparerar när man står där så har man ingen signal på någon gitarr eller något sånt där. Men den här gången det har fungerat klockrent och det har varit så jävla skönt att bara känna sig trygg innan man kliver på scenen att det här kommer fungera lite. Och det har det gjort. Det som är häftigt att se när man är ute på sånt där är hur mycket liksom förberedelser det är. Det är ju ett maskineri som måste funka med allt och alla. Alltså, jag menar, vi är tre band, vi är Workings, vi är Follow the Cipher och Amaranthe. Och jag menar, gemenskap är viktigt och se till så att allting funkar för alla. Vi ska inte gå och grina på varandra utan vi ska se till så att det funkar. Och man får se till att man är väldigt anpassningsbar. För det är liksom, lär dig fort eller så kan du dra. Lite så är det. Ja, för det är jävligt skönt för den här turnén, ska jag säga. Att det finns liksom ingen bi- och domkänsla på den här. Utan alla banden hänger ihop och vi hjälps åt. All crew hjälps åt, så att säga. Och bra dynamik hela jävla gänget, ska jag säga. Så att det här är nog en av de bästa svängarna jag har varit med på. Nej, samma. Helt klart.